Hallå och välkommen tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag ha en sån här som alla andra har. Jag har haft så dålig, jag vet inte, videoidéer. Så jag tänkte såhär, vad fan, vi kör på det här, det blir bra. Så jag gör som alla andra. Och då gör jag såklart 30 saker som du inte visste om mig. Och då tänkte jag att jag delar dem med er, mina kära följare. Ja, så jag tycker att vi kör igång. En sak som ni kanske inte vet om mig är att jag har dansat hiphop i 9 år. Och när jag flyttade tillbaka till Sverige så slutade jag dansa. För att här i Sverige så måste man typ åka till Stockholm för att dansa. I alla fall på en vettig skola, känner jag. En sak som jag tror inte att ni vet det här, för att det har inte jag berättat om. När jag gick i 8:an i Norge, det motsvarar då 7:an, för att vi har olika rangsystem i Norge, så blev jag mobbad. Och när jag började i 3:an på gymnasiet i Sverige så blev jag också mobbad. Jag har även gjort, när jag var 18 år så gjorde jag en abort. Jag är ganska öppen med det, om någon frågar så gör jag det, men jag är inte så här: hej allihopa, jag har gjort en abort liksom. Nej, men jag har gjort det en gång. Och det var för jävligt, det var det. Ja. Det här var typ bara Dan och mig, och det är, jag älskar såna här ASMR, såna här ASMR, jag vet inte vad det betyder, alltså vad det står för, men det är ju det här att så här tapping, typ så här man ligger och lyssnar på, och så typ, och så när de pratar tyst och så här. Alltså jag somnar alltid till det, och det är så nice. När jag gick i 2:an, 3:an på gymnasiet så var jag faktiskt beroende av Coca-Cola. Det var 5:e dag så köpte jag en ny 24-packning med burkola för att jag hade druckit upp 24 stycken på alla de 5 dagar. Och sen slutade jag tvärt, och alltså det är det sjukaste. Alltså man får verkligen så här abstinens. Alltså jag började skaka, jag bara herregud, jag var helt så här. Jag kallsvettade, så jag bara, men vad är det här? Jag bara så här, jag måste ha en cola. Och sen bara, det här är sjukt, alltså det är sjukt. Och så är det så att, alltså det här är någonting jag verkligen hatar. Det är när folk, jag vet inte hur många det är, speciellt efter att jag började med YouTube, hur många det är som vill rekrytera mig till sitt team. Vare sig det är Mary Kay, New Skin eller de här Herbalife, vad det nu är. Alltså jag vet inte hur många sådana frågor jag får varje dag i min inbox och i min mail. Om jag nu skulle vilja hålla på med det, då hade jag gjort det. Men jag vill inte det. Och snälla, jag vill inte. Nej! Åh herregud, jag kommer säkert få så mycket hat nu, men jag hatar skam. Mina norska kompisar på Facebook, när det kom ut i Norge, då var det så här: oh my god, skam överallt. Och sen lade sig, eftersom det typ är klart, Så jag fick se det typ ett halvår på Facebook. Och då tänkte jag så här, men jag kollar då ett avsnitt. Då kollar jag och jag bara, oh my god, det är det värsta skiten jag någonsin har sett. Det kan hända att det här har någonting med att jag hatar Norge, och jag hatar liksom sättet norska folket är. Och det är typ så de är, oh, nej, oh, jag spyr, det är så dåligt. Och sen när det då kom till Sverige, då började min svenska krets på Facebook skriva, oh my god, skam. Och det är så här, oh my god, jag får panik. Jag hade kanske tyckt om det var på engelska eller svenska. Sen när jag gick i 10:an i Norge så är det olika rangsystem så här på klasser så här. Alltså förskola, det är ju 1:an, och sen blir det 2:an, 3:an, 4:an, 5:an, 6:an, 7:an. Och sen högstadie är 8:an, 9:an, 10:an, och sen är det 1, 2, 3 på gymnasiet. När jag gick i 10:an, då var jag helt beroende av solarium. Så då solade jag varje dag till varannan dag i en hel månad i 30 minuter varje gång. Till slut så började få lite så här större pigmentfläckar, och då kände jag såhär, okej, det här är inte bra. Och eftersom jag då gjorde så mycket och pressade verkligen kroppen till att ta in alla de här pigmenten och att jag skulle bli brun, så fuckade jag upp mitt pigment totalt, så jag kan inte bli brun längre. Men som tur är så finns ju brun utan sol. Och på tal om brun utan sol, jag har använt brun utan sol nonstop i sådär 8 år. Ni kanske inte vet, jag har haft 5 pojkar i mitt liv, jag är tillsammans med min 5:e nu. Utav de 5 så har 3 stycken varit otrogna mot mig. Härligt hörni, härligt! Jag har bara varit hos frisören en enda gång i hela mitt liv. Okej, det här kanske är lite äckligt, det här kanske ni inte vet. Det är att jag använder inte tamponger, eftersom jag får så mycket mens de 2 första dagarna. Så jag måste byta typ var 10:e minut, var kvart, eftersom jag blöder så mycket. Så då pallar jag inte med tamponger, så jag använder alltid såna här tjocka maxibindor. Alltså vet du vad, det är så skönt med binder. Det är helt sjukt, alltså det är så mjukt. Alltså det känns så
som att man typ har en blöja på sig. Och det är så skönt. Okej, det här kanske också är lite äckligt. Och det är att, det är, tror jag inte att jag är ensam om. Och det är att mina sminkborstar tvättas 2-3 gånger om året. Jag är en utbildad kock. Jag kan inte äta köttfärssås, alltså spaghetti och köttfärssås utan ketchup. Ganska många av er vet det, tror jag, men jag vet inte om det alla vet det. Och det är att jag gör mina egna gelénaglar. Nästa gång jag gör naglar så ska jag spela in, för att jag vet att det är jättemånga som frågar. Och det kommer, jag lovar. Jag har gått upp 17 kilo på cirka ett år. På ett år så har jag gått från extra små till typ large. Ja, så kan det vara ibland. Ja, love your body, love your curves. Jag älskar keeping up with the Kardashians, men jag hatar att de aldrig typ erkänner vad de har gjort med sig själv. Okej, som vissa jag kanske inte vet, men att jag, alltså min nuvarande sambo, vi har varit tillsammans snart 2 år. Jag träffade honom via mitt jobb då, och han var min dåvarande chef. Hör och häpna, jag har gått på gymnasiet i 5 år. För först så gick jag 2 år på gymnasiet i Norge, och sen hoppade jag vidare till Sverige och började om. Och därav 3 extra år då, och då blev det 5 år på gymnasiet, och det var ett helvete. Jag har rökt, jag röker inte längre, och jag slutade för över 1 år sedan. Jag har varit i Polen och besökt Auschwitz och Birkenau. Okej, det här kanske inte är så roligt, men jag har massor med såna här högklackade skor, och jag använder dem aldrig. De står typ bara till bild. Ja. Jag använder bara såna här svarta ankelstrumpor från H&M. Jag kan stå på snowboard. Jag dricker minst 1 glas O'boy om dagen. Jag älskar O'boy, det är så gott. Jag rakar knappt mina ben. De enda gånger jag ska raka mina ben, det är typ när jag ska ut i offentligheten, ut bland folk, och man ser mina ben. Till exempel om jag ska bada, jag badar aldrig dock, eller om jag har klänning, shorts eller kjol på mig, då rakar jag mina ben. Men annars, om jag typ har långbyxor eller så här, nej! Jag har bajsat på mig i vuxen ålder, eller vuxen. Jag var typ 15, tror jag, 15-16, så har jag bajsat på mig. De flesta har väl fått med sig det här, men jag är uppvuxen i Norge. Alltså jag är född i Sverige, bodde i Sverige i 4 år, och sen flyttade jag till Norge. Så jag har bott i Norge i 14 hela år. Så hela typ min ungdom bodde jag i Norge. Den 30:e saken som ni kanske inte visste om mig, det är att jag har hållit på med Photoshop ända sedan jag var 11 år gammal. Det var alla saker om mig som ni kanske inte visste, men nu vet. Och ja, jag känner att, ja, tack så jättemycket för att ni tittade. Och så syns vi igen på tisdag. Hej då!